Hej och välkommen till SM6 Yrson är. Och på den här Youtube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och du är varmt välkommen. När man tittar på Pota och Wood från Fauna-spottarna, ja då ser man verkligen att det pågår många portabeläventyr just nu under den här fina perioden. Och jag tänkte att vi skulle prata lite grann om planering utav portabeläventyr. Jag ska alldeles strax bege mig till Öland. Jag var ju där förra året och åkte runt och gjorde verkligen ett äventyr. Besökte bland annat Långe Jan på södra Öland och även Borgholms slottsruiner. Ja, det var ju riktigt trevliga aktiveringar. Och jag provade olika typer av utrustning och besökte ju även Kalmar och Ölands radioamatörers field day på station Linné. Ja, det här blir ett kärt återseende. Och jag tänkte jag skulle ta med det här på hur man kan planera sitt portabeläventyr. Jag tänker visa lite hemsidor. Hur man kan lägga in olika typer av områden i sin portabellogg. Så att man får det liksom ordning och reda och vara väl förberedd innan man ger sig ut. Ja, det handlar den här filmen om. Du är varmt välkommen. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, we're Rich. Real nice to hear you. You are 5x7 here at the popover. Förra året så registrerade vi alla potentiella potområden på Öland. Så det finns nu hela 153 potområden. Helt fantastiskt. Och sedan dess så har vi tillkommit det här med världsarv och fornminnen. Så att nu finns också möjlighet till att utöka antalet potaområden på Öland. Riktigt kul. Ja, hur börjar man då att planera sitt pota-äventyr? Ja, man har väl tänkt ut en färdväg till det området man ska befinna sig i. Man kanske har ordnat ett boende så man vet vad man ska utgå ifrån. Och efter det så brukar jag gå in på pota.app och ta fram kartbilden så jag ser vilka områden som finns i närheten där jag tänker att stanna. För att komma till kartbilden så går man till rullgardinsknappen. Man klickar på Map och så laddar en karta in. Här får man då välja vilket land man ska söka på. Här blir det Sverige. Och här i Sverige söker vi på län och här blir det Kalmar. Och då zoomar in här på Kalmars län då, där Öland är givetvis en stor del. Och här ser du, de är 153 och några till potområden. Och ja, vi ska se lite grann var vi ska vara någonstans. Jag kommer att utgå ifrån station Linné som inte ligger så långt ifrån Färjestaden. Och jag försöker här nu då hitta områden som man kan göra dubbelaktiveringar. Det vill säga det då både är ett naturreservat och ett Natura 2000. Så att jag helt enkelt aktiverar så effektivt som möjligt. Jag vill heller inte ha så långt att åka emellan platserna. Jag har ju varit en hel del kring västra sidan och även här nere. Så nu tänker jag aktivera nya områden. Ja, jag tar och zoomar in kartan lite grann för att hitta. Det finns då 2 områden inom samma område så att säga. Så jag kan få 2 på en gång. Och här har jag ju Lenstads naturreservat. Rösselkärret. Kalkstaden. Här ser det ut som att jag också har möjlighet till 2. Skogsbylund. Så det finns ju en hel del områden. Inte långt ifrån där jag ska vara. Och som då ger möjlighet till dubbelaktiveringar. Och också Konungbackens naturreservat. Men det är bara ett område. Tittar mig runt lite grann här. Jag har Gårdby Sandhems naturreservat. Dubbelaktivering. Och även här nere Åby Sandbäck. Så det finns en hel del runt omkring. Och ja, här gör det mig möjligheten att göra en bra väg. Sist jag körde så körde jag faktiskt slut på en hel tank bensin. Och det kändes ju lite onödigt faktiskt att köra så mycket. Det är inte bra för miljön heller. Och så jag tänker att jag ska försöka ordna en smart väg här. Jag ska ju vara där flera dagar. Så jag tänker att jag kör lite grann här runt Lenstad ena dagen. Och kanske dagen när jag kommer att jag tar mig lite grann längs västra sidan. Jag zoomar ut lite grann här. Här har vi Ekerums naturreservat. Ska vi se vad detta kan heta. Halltorp någonting. Strandtorps hage. Ja, det finns en hel del faktiskt ända upp till Borgholm. Det är riktigt trevligt att vara vid vattnet. Så jag tänker att jag ska titta närmare på de här.
Jag ska se hur gränserna går så att jag inte helt enkelt är utanför området som jag ska aktivera. Så nu ska jag gå till djupare in här i Potan.app och titta också på en annan karttjänst där jag kan få mer information. Jag tänker att jag ska titta på Lenstorps naturreservat på de områdena som finns där som ett exempel. För det här vill jag då aktivera och planera in i min rutt. Och vi har 3 prickar där faktiskt. Och jag klickar på den översta gula här och ser vi att det är ett Nature Reserve. Alltså ett naturreservat. Klicka på nästa. Här har vi ett Natura 2000. Ja, vad finns det då här? Ja, här har vi faktiskt en historic site. Inte mindre än en fornborg. Och det finns 15 fornborgar tror jag på Öland. Så det är ju riktigt, riktigt kul. Ja, vad hittar jag då för information när jag trycker på More Info? Jag tar och börjar här på naturreservatet. Och klickar på More Info. Och här får jag då in den information som vi Potan-administratörer lagt in. Vi ser numret, vi ser var någonstans det ligger. Man kan få zooma in på kartan. Och vi har också longitud och latitud. Du kan klippa ut och klistra in i Google Maps och så vidare. Och här ser du också att här har LB9GA aktiverat här tidigare. Och haft några kontakter. Riktigt, riktigt trevligt. Och man kan även då zooma in här lite närmare. Så hittar du då mer information. Här finns det också länk till fördjupad information. Här går det till Natura 2000-sidan. Vi ska se här. Jag klickar här igen. Så. Och så tar jag och klickar på Nature Reserve. Där har vi en annan länk. Vi har länken till Länsstyrelsen. Och det är ju viktigt då att ta reda på vilka regler som gäller när man är ute. Och här står ju då vad man får göra i den här terrängen. Och står ju om terrängen här. Det är ju riktigt, riktigt spännande att det är rik lövskog och så vidare. Titta på blommorna, lukta på dem. Och här finns det också då föreskrifter. Man får inte parkera fordon och så vidare. Man kan inte köra in här givetvis. Vi har ju terränglagen och så vidare i Sverige. Och man kan inte cykla utan det är förbjudet att cykla utanför utpekade vägar eller stigar och så vidare. Så läs detta noggrant innan du går in och aktiverar ett område. Ja, vad har vi mer här då? Ja, här har vi också information och faktiskt en interaktiv karta som man kan se närmare på själva naturreservatet. Vilket ger en mer komplett bild och man kan se var de här rastplatserna och så vidare finns någonstans. Och tar en liten stund och så laddar den in. Där kommer den och här ser vi då själva gränserna. Och om jag nu vill aktivera både naturreservatet, Natura 2000 och fornborgen så måste vi vara inom gränserna för alla 3. Och här kan jag se då gränserna för själva naturreservatet. Här. Men jag kan också gå till en sida som heter Skyddad natur. På skyddadnatur.naturvårdsverket.se så hittar du allting om gränsdragningarna för naturreservat och Natura 2000. Och klicka i här naturvårdsregistret. Välj naturreservat. Välj Natura 2000-områden. Vi ska inte klicka kommunala naturreservat för det gäller inte i POTA. Och efter man har gjort detta så kan man söka på sitt naturreservat. Här har jag sökt på Lenstad och fått upp då naturreservat. Ni kan se här när jag skriver Lenstad så får jag fram både Natura 2000 och naturreservatet. När jag klickar på naturreservatet så ser jag klart och tydligt att det här är naturreservatet. Är jag osäker så kan jag klicka ur Natura 2000 och då försvann Natura 2000-området. Så att innanför detta så har vi då Lenstads naturreservat. Vill jag nu aktivera båda två så måste jag då vara även inom Natura 2000-området som är det här. Och vi kan kolla här också genom att söka på Lenstad. Där och då får vi liksom det centrerat i bilden. Och här är det då viktigt att
man verkligen är inom båda områden. Jag kan ju dubbelkolla genom att ta bort det med naturreservat. Och då ser jag ju verkligen att det här är bara 2000-området. Och ja, kan jag aktivera även borgen tillsammans med 2000 och naturreservatet? Nej, det kan jag faktiskt inte, för att borgen ligger utanför Natura 2000-området. Men befinner jag mig inom borgen så kan jag också aktivera naturreservatet. Men jag kan inte ta alla 3 samtidigt. Det går inte. För att få reda på mer information om fornborgens gränsdragningar så klickar jag på den gula pricken för fornborgen. More info. Och här kan jag få reda på information om hur man kan söka efter den i fornborg. Sandby 45:1 så hittar du till fornborgen i fornsök. Men vi har också lagt en länk här så du enklare kommer dit. Men funkar inte länken så har du all information du behöver. Och när jag har klickat på länken så kommer jag då till fornsök och till Lenstaborg. Och här ser man klart och tydligt själva gränsdragningen. Och här kan man ju se hur det förhåller sig till övriga delar av naturen. Så att man med all säkerhet kommer till rätt plats när man aktiverar. Och här finns ju också då ytterligare information om fornborgen att läsa. Södra Öland är ett världsarv. Visst är det spännande? Och på södraöland.com så finns all informationen om världsarvet. Det finns också en karta här över vart gränsen går. Och strax nedanför Färjestaden så hittar du ett rött streck tvärs över. Och det som är nedanför då tillhör själva världsarvet. Och när jag går till pota.app och kartan så heter det här världsarvet Södra Ölands odlingslandskap. Vår Heritage Site. Och det heter SC1817. Och här har Christer som har registrerat våra världsarv skrivit att samtliga potaparker på södra delen av Öland överlappas. Och detta världsarv, vilket ger minst dubbel aktivering. Så övergripande karta, länk i beskrivningen. Riktigt smidigt. Så är du ute och kör något pota på södra Öland nedanför strecket. Kolla noga i kortfunktionerna så att du verkligen är i södra delen nedanför strecket. Så kan du alltså få till det en dubbelaktivering. Ja, det fanns ju verkligen många intressanta potområden i närheten av varandra. Och jag har nu skrivit ner de potområden som jag är intresserad utav. Jag har skrivit ner här Lenstad, SC1138, SC1139. Då har vi alltså naturreservat och Natura 2000 och SC2109 som är själva fornborgen. Och så har jag också skrivit ner de övriga naturreservaten här. Och sen också lagt en färdväg så att det blir så smart som möjligt så att jag slipper åka. Utan det ska vara smidigt helt enkelt när man tar sig fram med bilen. Och det kräver ibland lite planering så att man hittar. Så att man bekantar sig med kartan och kanske skriver ner lite nyckelord. Så att man verkligen vet att man kan hitta detta exempel på Google Maps på ett bra sätt. För det kan vara lite knivigt när man väl kommer ut. Så titta gärna på Google Maps så att du verkligen hittar till platsen när du ska åka ut och aktivera. M2K Portobologer är ett riktigt bra loggningsprogram när man är ute och kör portabelt. Givetvis när man är ute och allmänt kör portabelt så fungerar det här loggningsprogrammet bra. Men det som är riktigt fina med det här är att du kan kombinera både POTA, World Flora Fauna och SOTA och få allting i 3 separata filer. Så att du kan skicka till de här olika sajterna och personerna för att ladda upp de här loggarna. Och det finns också en huvudfil som du kan också då använda till när du laddar upp till din huvudlogg när du väl kommer hem. I beskrivningen så hittar du en länk till en film som jag gjort om hur man arbetar med portobologer. Det fick också en länk i beskrivningen till nedladdningssidan till detta fina program. Och när man startar en aktivering så klickar man på New Operation. Det har jag gjort. Så då har det blivit en tryckbar knapp här, eller länk. Och här ska man då fylla i all information. Och här fyller man i då sin anropssignal. Och jag använder ju ett extra kol här, SM6 POTA. Och då är det viktigt att man i sin operation call fyller i det här också, SM6 YS i mitt fall. Så att det syns i loggen, framförallt detta för World Flora Fauna. För att när World Flora Fauna-administratören får din loggningsfil så blir allting riktigt. Så det blir enkelt för denna att ladda upp själva World Flora Fauna-loggen. Man behöver inte fylla i location än, inte operation details. Däremot så klickar vi på Add Activity.
Ja, här finns det nu då 3 val. SOTA, WWFF eller POTA. Och jag börjar med att klicka på POTA. Och här ska jag då söka på mitt område. Det var SE-1139. Och jag kan även skriva vad området heter. Natura 2000. Jag trycker på plus. Skriver 38. Det har vi naturreservatet. Jag trycker på plus. Och det är ju det jag kan aktivera samtidigt. Vill jag nu aktivera själva fornborgen då som var SE2109 så får jag då göra det. Men viktigt är ju då att tänka på att jag kan ju inte då aktivera detta tillsammans med 2000-området. Så därför måste jag ju då välja vilket jag vill aktivera. Så jag tar och helt enkelt väljer bort 2000-området här. Utan jag kommer aktivera borgen och själva naturreservatet planerar jag. Klicka på bocken här och då har location fylls i automatiskt med griden. JO86 GO. Inga konstigheter. Jag vill också lägga till en här för World Flora and Fauna. Och då skriver jag helt enkelt Lenstad. Och då kommer det fram. Och det som är viktigt med WWFF är att man bara kan aktivera ett område i taget. Så finns det fler områden, fler nummer som är för Lenstad så kan du bara välja ett i taget. Så. Och nu ser du också att WWFF får laddat in här med SMFF 3051. Riktigt, riktigt bra. Det är riktigt skönt att innan man går ut och säkert man ska göra fler aktiveringar samma dag att man helt enkelt gör klart allting i sin telefon eller sin iPad eller sin dator. Så att det helt enkelt är förarbete att det blir så mycket enklare. För att rätt som det så kanske man glömmer att fylla i alla nummer och så blir liksom registreringen lite halvdan. Det har ju hänt mig ett antal gånger så jag har nu börjat att förbereda min logg istället. Och då landar in här. Här står det då SM6 POTA at SE1138, SE2109 och SMF 3051. Och riktigt, riktigt bra. Nu är det bara för mig att fylla på med ytterligare områden som är i närheten. Och det är ju riktigt bra också att lägga in dem i tur och ordning som jag tänker åka. Då blir det så enkelt att hålla ordning på sin logg. Sist men inte minst så vill jag visa hur man skickar ut spot att man är QRV. Och det riktigt fina är att man kan skicka ut detta både till POTA, både från Fauna och SOTA samtidigt. Om man nu aktiverar alla 3 samtidigt. Det kanske inte händer så ofta, men möjligheterna finns. Jag vill också visa hur man skickar information om hur man byter band. Och att hur man avslutar sin aktivering och informerar sina jägare om detta. Ja, man får givetvis öppna sin portabel expedition. Och det är här då man loggar allting. Men innan man loggar så måste man givetvis då spotta sig. Och man går här till bandvalet eller frekvensen. Låt oss säga att vi börjar på 14120. Och då byter den automatiskt till SSB och så vidare. Jag klickar här på self-spotting. Och då står det QRV. Och nu är det så fint att då går det en signal fram till både POTA, World Flora and Fauna och SOTA. Om jag nu har detta inställt i min aktivering här. Riktigt smidigt att kunna aktivera allting samtidigt utan att behöva gå in i olika appar och så vidare. Ja, det tar ett par sekunder innan spotten går iväg. Jag skickar inte iväg någon nu. Men man kan då se här under spots att den har gått iväg. Och det blir väldigt smidigt också att se vilka övriga som är ute så man kan köra lite park to park. När jag vill informera om att jag vill byta band, jag vill köra 40 meter också. Och då tar jag och ställer in den på 7100 säger vi. SSB. Och jag trycker på self-spotting. I self-spotting så kommer det synas QSY. Nu står det QRV helt enkelt av den enkla anledningen att jag har inte spottat innan. Och då blir det väldigt smidigt för alla att veta att jag byter band. När man avslutar en aktivering så kan man faktiskt skicka QRT. Jag brukar inte göra det men jag ser att många gör det och det kanske är riktigt, riktigt bra faktiskt. Så att man informerar om att nu avslutas den här så de inte ligger och lyssnar. Vi skickar också ut information om att man är på väg till en ny park. New park in a while, något sånt där. New park in 1 hour, något liknande.
är ju faktiskt inte så dumt. Och det här programmet är också väldigt, väldigt smidigt att logga. Man skriver in ett logg här, en signal. Låt oss säga att jag har kört min kära bror här, SM6 UNC. Skriver in signalrapporten och då kommer den in på ett väldigt smidigt sätt. Och då är det så riktigt bra att under operation så kan jag ta också manage operation logs. Och här blir det då faktiskt 4 olika filer. En för varje POTA-aktivering, för det kräver POTA. Jag har en för vård, flora och fauna enligt all den konsten. Och en till mitt loggningsprogram. Och när jag klickar på export så kan jag då välja då att mejla allting. Eller ladda upp till någon OneDrive eller något liknande. Riktigt smidigt. Så ett Hand2K Portable Logger, ett riktigt bra loggningsprogram som verkligen gör det smidigt att aktivera. Ja, det är ju väldigt bra att förbereda sitt portabeläventyr genom att ta reda på var man ska någonstans och förbereda sina olika POTA och flora- och faunaområden i en logg så här. Ja, jag önskar dig all lycka till på dina aktiveringar. Alldeles strax så ska jag ge mig ut i garaget här och förbereda batterier och annat och börja packa bilen för Öland. Jag hoppas vi hörs på frekvenserna. Ut och kör mer portabelt. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the Park Over.